För 5 år sedan gillade jag matte jättemycket. Och jag fortsätter gilla matte, dock nu förstår jag matte kanske mer. Jag har en förståelse för att jag ska sitta där och inte fatta och utvecklas genom att göra det. Förut älskade jag matte, men nu dissar jag. Alltså, det går inte att förklara. Jag älskar det mycket mer. Jag var jättedrygg. Jag ville inte prata, så jag var jag blev väldigt nervös och typ tappade bort mig. Men när jag började i motivation så har jag typ utvecklats min talande och sånt. Och nu så är jag inte lika nervös längre. Sen motivation har kommit och så, man har blivit mer motiverad. Roligare när man har fått träffa nya personer, åka runt och så. Alltså det är typ såhär, visar en ny bild om matten. Jag älskar att se de här ungdomarna växa i olika sammanhang. Speciellt när jag ser att det är någon jag träffar i en skola som har väldigt lågt självförtroende. Och nu ser man dem kanske 1 år efter stå framför en hel klass och hålla en presentation. Ute på ett företag och hålla en föreläsning. Jag håller på med motivation för att jag tycker det är så pass roligt. Det utvecklar mig extremt mycket som person. Och jag träffar nya människor, jag lär mig hantera nya situationer. Motivation har även gjort mig mer självständig på det sättet att vi reser runt i Sverige för att ge lektioner. Innan jag skulle träffa nya personer så blev jag typ nervös. Jag kunde typ skämma bort mig själv. Men nu så är det att jag blir glad när jag träffar nya personer, för jag typ lär mig nya personligheter och sånt, och det är kul ändå att ha nya vänner. Det är inte bara bra för att räkna matte och så. Det hjälper dig att lösa problem och tänka på andra sätt. Och det är ändå kul att kunna andra avancerade grejer som folk som är äldre än dig kanske inte ska. Om vi har gymnasieelever som åker ut till grundskolan så har de lättare att relatera till de eleverna och det blir naturliga förebilder. Först så tänkte jag faktiskt att det var typ gamla gubbar som skulle komma. För jag vet inte, det kopplar man bara att det kanske är... jag visste inte att unga skulle vara mattelärare till oss. Och jag blev förvånad, för jag trodde att de var ju modiga när de kom och redovisade för oss och lärde oss. Så jag blev väldigt intresserad och ville själv göra det. Som Atran säger, han säger ju att motivation är ju blandning av motivation och matte. Och han tänker så här, matten är egentligen inte det viktiga delen, det är ju motivationen. För är du motiverad att inte ge upp och klarar av matten, så kan du klara av allt. Och sen jag berättade motivation, jag har blivit mycket mer motiverad att plugga, jobba hårt i skolan och kämpa med de andra ämnena också. Även om man gör fel, det är okej. Ingen kommer direkt döma en bara för att man gör fel, för alla är människor, alla förstår ju inte allt direkt. Och det är helt okej att ha fel. Det är viktigt att inte göra det.